Det kan vara vatten att ta i det här hållet. Ja, där. Bra. I am under the water. Det verkar som att vi går neråt och åt höger. Är det luft där nedanför? Ja, det är luft. Det är såhär svårt att se när det är blått, tycker jag. Oh, kolla, ett skelett! Ah! Vad är det som gör illa mig? Jaha. Jag hugger allting med min hacka nu, för det är jobbigt att bita. Ah, det här går ju tydligen inte. Vad har vi för mål och mening med det här, Per? Ska vi ner till typ botten av världen? We are explorers, we're gonna see fantastiska saker och weeeee! Oh, hjälp! Pirajor, akta dig! Fick du något hjärta av något slag? Ja, bara hälsa. Okej, jag vill veta vart du vill gå ner härifrån. Hur mycket liv har du? Fullt. Ja, men jag menar, hur mycket liv har du max? Alltså jag har 240 max. 400. Hur många hjärtan är det? Massor. Where are we going? Jag har bara ett hjärta, det är för dig. Vet du, vi skulle gå ner. Okej. Okay. Ställ dig där jag står. Jag är där du står. Så. Vänster, ska jag säga till? Ja, det vill säga inte det höger. Varför vill du gå åt vänster för? Shiny thing. Okej, okay. Shiny things it is. Ah, vad var det där för en jävla kvicksand eller? Siltblock. Jaha. Ja, det är tydligen farligt. Ja, just det. Har jag fyllt min inventory om man är... Ja, jag har fyllt min inventory för länge sedan. Siltblock can be placed. Okay. Planked wall. Wooden beam. Active stone block. Det här är jättebra grejer. Mudblocker. Det här är shiny things. Demonite door, yay! Ska vi gå neråt? Ja, okej. Okay. Ja, jag bara stod där och högg i största allmänhet. Ja, ah, vänta! Guld! Det är guld! Det är guld där uppe. Är det? Vadå så? Guld är bra när man vill göra vapen av mjuk metall som skär mycket bättre än andra vapen. Ja, precis. Vad fan, har du någon jävla hovergrej också? Ja, jag har både att jag kan hoppa två steg och sen har jag rocket boots. Alltså jag känner mig som en lite så här My Little Pony som är ute och går med en balrog ungefär. Åh.
mudblock. Dumt att gå ditåt. Gå inte dit. Du plockar upp saker som jag kastar ut, tror jag. Nej, det går inte. Jaha, förutom att jag går till och bär omkring på sandblock, så jag bestämde mig för att inte vilja ha sandblocks förut. Bort med dig. Bort med dig, sir. Hallå, det bort med dig. Jag kastade ut dem, så sprang det över dem. Bort. Dayblom kan vi slänga. I'm bored. Jag... Varför har en pressure plate? Ja, det krävde det. Jag kommer. Jag har plockat den här bara. Får se till 5 över 9. Vad sa du? Oj. Vad sa du, Per? Vad så du vet så är klockan 8:55 i spelet. Men klockan är ju 8:30 i verkligheten. Nej, det är 9:30. Åh, oh, you confuse me. Verkligheten. Ja, jag har watch. Meep. I can see day. I can see time. Oj. Jag är någon form av förgiftad. Ah, ja, men det går snart över. Nu är du också förgiftad, kan jag gissa. Är du förgiftad? Ah! Nej. Där måste hitta grejer till dig här borta. Jag blev förgiftad. Varför blev inte du förgiftad? Jag hittar grejer till dig här. Oh! Thing! My thing! Hallå, varför kom inte jag ner? Du är ju nere. Yes, your thing. Måste man ha en hammare eller någonting? Yxa kanske? Nej. Hammaren. Åh. Yes. Hammare. Jo. Let's go this way. Join. Jag vet att jag har så här världens sämsta sån här förmåga som gör att man vet vad man är. Vet det? Ja, jag har ingen så bra sån i alla fall. Lokalsinne. Precis. Bara så du vet, så att om du leder mig runt i små cirklar, även fast det bara finns två dimensioner här, så kommer jag bara, jaha. Nej, det här är ju värsta tredimensionella spelet. Det finns ju tid också. Ah! Vad långt ner vi är, plötsligt. Kommer du upp härifrån? Nej, det tror jag inte. Kommer du upp härifrån? Det tror jag inte. Då får du ta dig upp. Vi ska längre åt höger. Vadå? Har du... höger nämligen. Så men jag kan gå åt höger här. Gud vad du är jobbig. Måste jag verkligen... Ja, här uppe. Hej! Yes, you must, and you shall. Nu ska vi se. Dynamite, ooh. Ooh. Nej. Alltså, åh, oh, det är som den där vattenbanan i Sonic. Jag bara ramlar ner i allting. Vad är det här? Jaha, det var du. That's shiny! Gold bar. Vi får drunkna ju. Ska vi inte till höger fortfarande? Till vänster? Jo, jag ska bara ta bort allt det här materialet, tänkte jag. Jaha. Varför går inte den här kistan tom? Yay!
vi ska ta oss åt bort mot vattnet. Gå in här. Jag tycker jag hörde ett barn. Kan du ta ut mig i kistan om du vill ha med den? Va? Vad sa du? Vill du ha med i kistan så kunde du gjort det. Du hade... Kan man ta med sig kistan med saker i? Nej. Ja, jag uppskattar när det blir sådär hål. I like holes, you know. Yes, you do. Tycker du om det, ser du? Här är det mer hål. Det är vatten i det här hålet. Dåligt hål. Det är de hål med vatten i. Ja. Kom här. Så. Nu är det snart vatten. Jaha. Men jag vill ju... Ah! I missed the shine... Aj! Man kan inte. Jag fick en stenbumling i huvudet. Damn it. Hej. Nej, du vill inte. Alltså jag har så här fullt i inventoriet. Behöver jag ha dem där till någonting? Typ så mer än vad jag behöver. Nej, man kan göra det på en wild aglet för någonting. Det är en dillagnet. Jaha. Ja, jag kan inte byta ut min horseshoe mot den. Men jag skulle inte tro att jag vill det. Vad är det här för något? Okej. Det ligger glow sticks här nu. Do we want them? I guess so. Ja, det är jättebra. De är bra som... De kan lysa i vatten ifall man behöver komma. Men jag har ju hjälm på mig. Man ser vatten då inte. Ja, jag har det inte. Kolla lava! Vad roligt! Titta här! Jag vill hälla vatten på lavan, det är roligt. Jag får mig att det där inte hände sist jag gjorde det. Jag får mig att det var mycket mer såhär dåligt. Det är roligare. Oh. You mean it? Du menar att jag kan hugga på den? Ah! Jaha. Utan att dö? You sure? Det händer ingenting när jag hugger här. Nej, det är för att du har en dålig hacka. Men den är av guld! Ja. Så, min hacka är jättebra, den är av guld, Per. Du dissar min. Vad är din gjord av då? Kul. Min är gjord av obsidian, det som vi antagligen har man nu. Okej. Hugger du allting annat också snabbare då, eller? Ja. Om du håller på med det där tillräckligt länge så känns... Jag tänkte att snart brinner jag upp. Där, nu är det ingen vatten kvar. Okej, ja, men då vet vi det. Nej, jag visste det redan. Tänkte du försöka döda mig, Per? Jag tror att du ville döda mig. Simon på jobbet vill också döda mig. Eller vad han nu sa. Han säger att jag har läst mellan fel rader eller någonting. Det är lava här, man kan spränna sig på lilltån. Usch vad dåligt. Ja, här är det också lava. Hur ska vi göra nu då, Per? Kommer jag så här. Vad gör du? Ja. Så här kan man göra. Stopp! Vad är det här? Iron ore. Oui. What are you doing? Vart vi ska någonstans. Va? Det är ju lite farligt här. Alltså, ska vi inte bara neråt så här, plain and simple? Vad vill du gå neråt? Men alltså, vi har gått så här långt. Ska vi sluta gå neråt nu? Kan inte vi kunna gå åt vänster där det ligger byggnader? Ligger byggnader där?
Hur vet du det? Bättre upplösning, vi ska se vad som finns här bara. Oh. Jag gräver här så länge. Här kommer. Vad är det som är... Vad som skadar att det kommer ormar. Ja men alltså jag tyckte jag såg något i väggen som kom jag på att det var den döda ormen som hade dödat. Eller som du dödade, någon av oss dödade. Wow! Alltså, åh hjälp! Jag, nu är jag grön! Åh, en klocka! Vad är klockan? Time! 8.48 pm. Det stämmer inte med min tid. Min tid är bara 8 pm. Men jag kanske inte har någon bra klocka. Kan man ta med sig den här? Nej. Japp, hamra den. Om du hamrar den. Vadå? Ja, men då måste jag... Där, här, ta den där Magic Mirror. Magic Mirror ska jag ta. Men gud vad du... Jag ligger där. Ah, nu tar jag. Nu ska vi se, här så. Men... Sak. Det kommer att störa mig. It's disturbing my aura. Var ska jag kasta bort då? Här är en tiki torch. Den kan vi sätta där. Vad är det för magic mirror du vill att jag ska ha hela tiden? Use it. Gaze in the mirror to return home. Men den sa att den uses mana och jag har ingen mana. Har du mana? Mm. Kan få den här också. Men alltså jag har ingen så här manameter. Är det? Nej, jag, nej, jag är ingen wizard. Men alltså jag kan inte plocka upp saker. Jag måste ju kasta mina ticket torches och allt möjligt. Här, du kanske vill använda... Åh oh, nej, jag tänker inte ge dig bomber förresten. Vadå då? Jag lägger ut lite potions där istället. Ja, för du spränger allting när du har bomber. Yes, that's what bombs are for. What? När händer det här? Jag orkar inte hoppa över den där grejen så jag gräver mig igenom istället. Det kanske är höjden av lathet, man vet inte. Ett monster. Ah, lava! Usch, vad farligt. Ah! Ah, de dödar mig här, Per. Ja, yeah, run away! Ja. Ah. Det är lugnt nu. Jag har gått bort från lavan. De puttade ner mig i lavan och var elaka. Det ser utrymme till vänster. Ner till vänster, här från mig. Hon vill inte öppna in. Alltså, jag dog nu. Jag vet inte vad som hände, någonting puttade på mig. Huset? Nej, jag har inte respawnat ännu, men jag är väl där snart. Yes, I'm at the house.